Här är jag nu med Stefan. Och nu ska jag intervjua han. Har du några riktigt bra byggtips? Nej. Men det är alltid bra att prima. Water's gonna run off. Your glass is gonna come right up and over the center. Not too much taper that you slide right off though. No. Unless you soap it up. Ha, det här är ju lite intressant för att så här gör man i USA. Man sätter bara fuktspärr ungefär upp till hit. Eller upp till dit. Och sen så kör man på med gipsplatta. Bara rakt upp. I Sverige så gummar vi ju in liksom, vi kör med gummi runt hela duschen och kör med sån här gummimassa så att det blir helt tätt slutande och en bit utanför också för att vara på säkra sidan. Här i USA kör man lite mer kommando, if you know what I'm saying. Kaklet har kommit. Ta-da! And I'm so excited! La-la! Kolla på det här. Så himla fint. OMG. Och Carrara marmor. I love. Na-na-na-na. Kolla här har de börjat lägga. Den här killen, han vet vad jag gör helt klart. Och så här blir duschgolvet. Det blir så. Så kan man gå in i duschen här. Nej, det är dumt att stå. Jag kanske förstör någonting. Måla spegeln i en den är väldigt väldigt mörk brun för att jag hade egentligen tänkt ha ett svarta skåp och en Carrara marmorskiva, men då tyckte de som ska betala det här att det blev lite dyrt, så då fick vi gå på ett annat billigare skåp och det är inte jätte helt svart utan det är fruktansvärt mörkbrunt, så att vi har kämpat stenhårt med att försöka få den här spegelramen att bli samma nästan svarta färg, och det var inte lätt. Men jag tror vi kanske har lyckats. Vi får se. Nu blir det i alla fall ett mörkt brunt skåp. Och så blir det en kvartsskiva ovanpå. Inte lika snyggt. Jag kommer tycka att det är apfult, men alla andra kommer nog tycka att det är helt okej. Men jag hade helst velat ha en Carrara marmor. Men man får inte alltid som man vill. Nästan aldrig egentligen. Väldigt sällan man får som man vill. Så här långt har vi hunnit i veckan. Duschen börjar bli halvklar. Jag är väl inte jättenöjd med den här himla borden som de tvingar mig sätta in. Men amerikanerna älskar bord. Det är tydligen någon typ av status att ha bord överallt. Så att jag får bara acceptera att det är så och gilla läget och försöka blunda med det ögat jag ser med när jag duschar så att jag slipper se borden. De här skifferplattorna är jättesnygga och de skiftar lite både silver och lite grönt och ibland lite lila också. Det här är en natursten så att det skiftar lite olika färger och det kommer bli hur snyggt som helst. Jag är jättepeppad. Och nästa vecka hoppas jag att de blir klara med badrummet så att vi äntligen får se hur det blir. Men fram till dess så ska ni ha det så bra. Hej då! Du måste ha med dig i slutet för jag kollar på kameran. Tja, nu åt jag snus.